Tjena, Sverige. Tjena, välkomna till min kanal och ett nytt Minecraft-kollandet eller ja, som jag har dröpt det här scenen till. Och vad jag visat, jag tror jag har visat min bastu. Nu vill jag faktiskt ha ljud. Så vi måste vara, vi kan kolla alternativ. Så, klart. Klart. Tillbaka. Så, nu hoppas jag att det är ljud i spelet också. Hä? Varför inte den då? Det var konstigt. Vänta. Det verkar som att det finns någon djup på spelet, men det gör det inte ändå. Skit, det är samma. I alla fall, jag har byggt sådana här hagar och jag har, vad är det, den här bastun jag. Nu ska jag inte köra kreativ lösning. Så att vi egentligen ska bygga ner. Yes. Jag vet inte varför det inte är någon ljud med att kolla sen här testar just den här förut. Här ska vi sätta räls. Jag kan kolla om jag har någon räls. Så, nu ska jag leta efter räls. Här har jag. Om jag har någonting kvar här. Ja. Den har jag där. Och så spring. Vi kan behöva ha sådana här också. Så den viktar sån. Sån. Och sen fortsätter jag och gör rös. Jag tänker att. När du hittar fjärten. Varför är det inte med ljudspelet? Jag tycker att det hörs något. Men. Skitsamma alternativ, ett efter felet. Så vi gör så här. Åh, just det, jag ska sätta ut. Just det, så. Jag börjar igen. Oj. Shit. Det tar på det. Nej. Och där var den slut. Kul. Då kan jag passa på att springa tillbaka och fixa efter sådana här backor. Sådana el-grejer, ja, så packar jag inte, men det är sådana el-pinnar. Det är ström. Ska se vad vi har om vi har den här borta. Ska se. Där hade vi. Det är typiskt att det inte finns någon ljud på det här. Jättekonstigt. Jag ska se, kolla här. Jag har kommit. Så. Jag hoppas att jag överhuvudtaget finns någon ljud på den här klippen. Alltså är det weird.
Nej, jag behöver inte. Nej. Så, ja. Jag hör något i det här. Ja. Och den är seriös. Du slänger ut så mycket. Ja. Så. Men det är klart, jag kostar det här också. Jaha, och ska vi fixa här. Någon typ av lampor här. Så, nu ska vi se, nu ska vi fixa de här lamporna. De ska vara... Där. Sitter i pensionen. Typ. Oh. Och så har vi sånt ut. Den här. Det ser inte snyggt ut, men det får duga. Kan jag fixa ett sådär sätt. Vart jag, men det är skitsamma. Ja. Ah, okay.
Så bra, nu har vi ju... Jag hoppas att jag hörs bra. Ja. Så, nu fixar vi... Kan gå hit, så gör vi samma sak här. En, två, tre. Snyggt. Ja. Men det var tyffen där. Oj. Ska jag sätta något på den här. Tre. Fyra. Ja. Snyggt. Och vi har satt upp lamporna. Och så. Nej, de här kan jag sätta någonstans. Så blir det lite mer ljus. Ljus och ljus. Så. Så här. Där är snitt. Där ska jag bygga upp så. Ska jag fixa sen? Ska jag ha med ett papper? Nej, okej. Ska jag ut där. Så länge. Och så såg jag. Så. Snyggt, tycker jag. Jag vet inte varför det gick till. Så är det rätt. Jag har inte kopplat in något. Nej. Hoppas att det är bra. Men, ja. Jag har en ko. Så jag ska bygga in de här igen dock och fixa här. Och då jag ska veta det här. Bugga in i den här. Det är någonting som jag har funderat på. Det har vi. Men det är inte så mycket mer att komma i den här videon. Vi säger gilla och planera och gilla. Och vi hörs i nästa video.